Vad humor är hemskt skojigt. Oxelösund, en liten industriort i Sörmland. Här rörde sig livet mest runt järnverket på 20-talet. Men hos familjen Eriksson spirade annorlunda drömmar. Och dottern skulle komma att uppfylla föräldrarnas teaterdrömmar med råge under namnet Siv Eriks. Stalander och son, det är han. Kallar du mig för fjolla eller inte? Har det inte med saken att göra? Jo, det har du verkligen. Och förresten, jag har inte tid med några privata samtal här, det vet du. God morgon. Du var en mör, ska jag säga. Siv Eriks var en av de mer originella svenska komedianerna. Med ett säreget, släpigt tonfall som blev hennes signum. Inte nog med att jag har svårt att somna när jag vaknar, men detsamma efter att jag inte har lyckats somna. Och sen kan jag ligga vaken hela natten och vakna varenda timme utan att kunna somna om. Och som jag drömmer. Rena mardrömmarna, visst. Och det är bara mat alltihop. Så jag är i sömnen också. Det är skönt att höra folk skratta. Det fordras ju en väldig kraft att göra någonting utav en lätt komedi. Det är sånt som vi vanliga dödliga, eller på att säga, kanske inte tänker på. Nej, jag tror de flesta skådespelare tycker det, tror jag. Mm. Det var lustigt. Min man sa just det. Ja, jag sa just det. Eller snarare, jag tänkte just säga att det är nog dags för oss att tänka på refrängen nu, Else-Kristin Lilla. Refrängen? Ja, just det. Och vilken refräng sen. Jag är gift med en firma. Nu har vi varit hos fyra fruar som har varit gifta med din firma. Ja, men det är väl humor. Tycker du inte det? Trots att rollerna ofta rörde sig i filmernas utkanter lyckades Siv alltid sätta ett avtryck. Man minns henne. Man vill se mer. Sen blir det alldeles tjatigt med de där ständiga brytningarna och återföreningarna. Nej, jag tycker det är härligt. Ja. Det är precis som att åka berg- och dalbana på något vis. Det hissnar när man åker ner och det hissnar när man åker upp. Gifter man sig, då blir det bara som att skvalpa runt i mörkret i den där jubelsamma kärlekstunneln. Siv jobbade mycket med Gösta Bernhard, bland annat på Lisebergsteatern i Göteborg. Många trodde att de var ett par även utanför scenen, men så var det inte. Hans upp! Hur var det här då? Hands up, give me the money. Vilken skola har ni gått i? Anedon. Det var ett förskräckligt uttal ni har. Vadå för uttal? Det heter inte hands up, det heter hands up. Hands up? Tungan ska fram på hands. Det är ingen som ska fram, händerna ska på hands up. Nu ska inte ni säga mig vad som ska fram eller upp. Ta och tross och så får jag se på tungan. Siv och Gösta. Samspelet gick alltid som smort. Men Lisebergsteatern var också platsen för ett mycket smärtsamt teaterminne för Siv. Åke Söderblom gick bort mitt under en föreställning. Han kom bara inte in när han skulle börja andra akten. Och så kom vi ner och låg han på golvet och då, i sin loge i sån här landstormsuniform. Och han hade varit strålande hela första akten och... Siv Eriks var oerhört produktiv. Hon tycks ha arbetat oupphörligt med teater, film, radio och tv. Har du tänkt på vad man ska göra i sommar till exempel? Även om de nu inte skulle vinna allsvenskan. Ska vi åka någonstans eller ska vi inte? Så tror jag nog att de kommer att kunna placera sig i alla fall. Och Märta ringde idag. Det är ett bra gäng i alla fall. Och Greta, hon är nog i klimakteriet, tror jag. Tack ska du ha för att du talar om för mig att det inte lönar sig för mig att försöka verka tilldragande. Jag är ett hopplöst fall. Jag ska inte ha någon hatt. Jag ska gömma mig undan så du slipper skämmas för mig. Du missunnar med mina lindar och så vill du ha mig sitta fånlig i soffornan. Nej, jag är så glad att jag kom underfund med dig och dina Hitlerfasoner. På äldre dagar fick Siv visa prov på helt andra sidor i sitt skådespeleri. Ett otyglat ursinne i Marie-Louise Ekmans debutfilm
Hello Baby. Ringa hit hela tiden. Räcker det att vi träffas hela dagarna? Det var från teatern, det är ett jobb. Du narras! Jag ljuger aldrig. Och jag ska döda dig. Aj. Aj, mitt hjärta. Och du gör mig tokig med dina idéer. Alla gör mig tokiga med sina idéer! Kan du stå och se mig rakt in i ögonen och säga att du inte narras? Det kan du inte! Jag ljuger aldrig! Du narras du! Du orkar inte mycket du! Men stå och se mig rakt in i ögonen och narras! Det orkar du! Du ska inte ha en skjorta hel på kroppen när du träffar dina horor! Vansinne, det är din sjuka inbildning. Men jag har ju inte gjort någonting. Jag vinner! Ja. Och det här, jag hör väl ingenting att vara rädd för. Det här ska du få betala! Siv Eriks liv var teatern. Hon var en omtyckt och generös motspelerska. Sitt privatliv höll hon för sig själv. Men hennes insikter i den mänskliga naturen tillförde hennes rollkaraktärer en dimension som inte alltid stod skrivna i manuset. Och vi ska se hur det gick till slut för fröken Svensson i växeln och hennes Kalle. Åsa, Kalle och jag har tagit lysning. Men kära fröken Svensson, jag har den här. Han låste in mig i skafferiet och släppte inte ut mig förrän jag hade lovat. Det tog 6 kalla strömmingar och 1 pannbiff. Jag hade ingen aning om att Kalle kunde vara så brutal.